Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Ikväll gäller det, nu är det dags. Bäst av tre mot HV71. Och vi är på plats här, det är isvärmning här på morgonen. Kalle Olsson ska vi inleda med att prata. Han kommer precis här nu vid sargkanten. Kalle, match ikväll, hur känns det? Det känns bra. Alla verkar taggade. Det var ganska bra tryck idag på värmningen, så det känns bra faktiskt. Har ni ändrat något i värmningsrutinen? Det verkar vara obligatorisk värmning här. Nej, vi har faktiskt inte ändrat någonting, men alla är väl sugna på att köra, så behöver vi få ju lite energi här nu så man har lite smart spel sen kanske. Vad har ni gjort här på morgonen då? Nu har vi mest tagit ganska lugnt. Vanlig värme som vi har haft förut och ja, det är mest skoj och försöker få en god stämning bara. Bäst av tre mot HV71. Vad tycker du om motståndet? Det är ett tufft offensivt lag. De är jäkligt bra i powerplay, så vi har pratat en del om det. Speciellt inte ta några utvisningar. Spela bra där och sen så tror jag att vi kan få ganska bra snurr på dem om vi kommer ner där. De är lite sämre i egen zon, så att ja, ungefär så. Vad tror du krävs nu när man går in i ett slutspel? På vilka punkter måste man kanske höja sig? Ja, det är väl framför målen som jag pratar om mycket. Framför eget mål och få bort dem så inte de kan styra eller skymma målvakten. Samma åt andra hållet, vi måste komma in där. För det kommer bli lite sådana skott utifrån och sådana där mål. Det kommer inte bli några kanske snygga mål. Man hoppas ju det, men man vet inte. Hur mycket betyder hemmafördelen? Det betyder otroligt mycket här. Vi har ju spelat mycket bättre hemma än vi gjort borta. Och fansarna här stöttar ju oss, så att det är ganska så viktigt. Någonting som du tycker talar för er i den här matchserien mot HV som du vill lyfta fram? Vi har ju speciellt spelat bra hemma mot dem. Borta hade vi en dålig match. Men hemma har varit riktigt bra. Så att, jag tror att vi kommer vinna med 2-1. Härligt. Lycka till ikväll. Vi ska snacka vidare här. Och det var så Kalle Olsson som vi fick höra där så här timmarna innan match. Och han sa att de har haft en bra värmning här. Det verkar vara ett laddat lag och det verkar vara en väldigt skön harmoni här. Det verkar inte vara så nervöst som man ändå så här på sidan. Man känner ju en nervositet när det nu är lite vinna eller försvinna. Linnea, vad är dina intryck av värmningen här? Nej, men jag håller med Kalle. Jag tycker det ser avslappnat ut på ett bra sätt, så att säga. Det ser inte ut som att de ser spända ut eller allt för nervösa inför uppgiften, utan det känns mer som att man har en skön harmoni i laget. Sara, matchvärmningen som vi har fått ta del av här. Vi tittar ut och ser att det är väldigt många spelare. Hur är statusen i laget inför ikväll? Ja, men statusen, det ser bra ut. Som du sa så är det väldigt många som är här och värmer idag. Det ser inte riktigt ut som en vanlig grundseriematch. Vi ser ju även som vi pratade om igår att Martin är på isen och Johan också. Vi kan ju bara spekulera, men förmodat är väl att de går in i sina ordinarie formationer med Johan med Squires och Hudacek och sen så Daniel och Martin. Så det blir spännande att se hur de väljer att ställa upp laget ikväll. Ja, och vi var inne på det igår också. Vi pratade om det här. Nu är det ändå många som har skaffat sig lite slutspelsrutin mot förra året. Vad kan spelare som Viksten och Martin Johansson ställa till med ikväll? Nej, men jag tror som sagt att man lärde sig mycket förra året. Sen är det ju många av dem som har erfarenhet och rutin sedan tidigare. Vi har ett ganska rutinerat lag på så sätt från viktiga matcher. Så att det känns som att, och även lagmässigt också. Många av dem här har spelat tillsammans i flera år. Så att det känns som att man är ganska trygga i sina roller i laget på så sätt. Mm. Ja, trots matcher varannan dag nu under en väldigt lång tid får man ju säga. Det har varit intensivt i slutet på serien. Det har också varit otroligt viktiga matcher för vår del i Örebro. Så talar Kalle om att man är spelsugna och det lyser om spelarna här inne. Hur kul är det för spelarna att gå in i ett slutspel, Sara? Ja, men det måste ju vara hur kul som helst. Speciellt hur avslutningarna har sett ut nu på säsongen. Och man märker, det brukar ju talas om den här berömda slutspelsbubblan. Man ser, det är ett helt annat fokus. Och det behövs också för att man ska orka. Det kan bli väldigt långa matcher och det behövs att de här spelarna ska kunna kliva fram. Vi har sett här på slutet Mustonen har avgjort flera matcher i rad som vi pratade om förra programmet. Hudacek kliver in förra matchen och gör två mål. Så att man ser, de är på tårna. Ja, det är de verkligen. Det är lite förändrade förutsättningar som i slutspelet. Det är ju inte längre straffläggning till exempel. Det är inte 3-3. Linnea, vad är det som gäller från och med nu?
Ja, precis. Det blir ju lite andra förutsättningar för slutspelet och det tycker jag är kul, för då blir det att man växlar upp och det kanske blir att man måste fokusera på andra grejer. Som du var inne på, normalt sett spelar vi alltid 3-3 om det är lika efter fulltid. Nu är det 5-5 och det är sudden death. Så att det här kan ju bli jättelånga matcher. Vi har ju sett exempel på det 7-8 perioder och med tanke på att man spelar då varannan dag så det blir en helt annan fokus. Det handlar snarare om uthållighet, kyla, än att det ska finnas duktiga straffläggare som avgör matcherna eller förlängningen på egen hand. Ändå tur att vi har Viksten då, om det skulle bli straff under ordinarie tid. Ja, absolut. Det skadar ju inte att vi har bra straffläggare. Så att det känns ju alltid bra. Nej. Vad innebär det för spelarna, Sara, att gå in i ett slutspel? Hur ändras förutsättningarna för dem? Nej, men allting höjs ju ett snäpp. Vi har ju grundserien, det gäller liksom, där är det är ett annat lunk. Nu är varje match betyder så otroligt mycket, så du kan liksom inte slappna av en sekund. Så att allting blir väldigt avgörande. Och det gäller att alla är med från start. Mm. Ja. Ikväll, HV71, hemma här i Bern Arena, bäst av 3. Vi har ju känt på den här slutspelskänslan lite under serien också, när man har infört då det här back-to-back. Nu har vi inte mött HV71 i ett back-to-back. Hur kommer vi agera i det här skedet? Nej, men det är just det här som är intressant i ett slutspel, att man möter samma lag. Det handlar någonstans om att sätta tonen, markera. Ofta brukar det ju bli lite matcher i matcherna mellan liksom tuffingarna, vem plockar bort vem. Som sagt, man får en helt annan koll på motståndarna. Som vi har varit inne på i back-to-back-mötena, att nu har de ju väldigt bra koll på varandra, spelarna i hela SHL egentligen, men någonstans så blir det ändå det här lilla extra, att sätter jag dit en tackling ikväll så vet jag att jag kommer få tillbaka den imorgon. Så det är mycket sådana där små saker som kan bli väldigt avgörande i slutändan. Så att det, jag tycker det är kul. Det märks att det blir extra tändvätska för spelarna. Ja. HV71, våra motståndare. Vi har ju scoutat nätet också, om man kan säga så. Vi har scannat av nätet, kanske bättre att säga. Vad säger de om att möta oss? Ja, men vi har lyssnat lite grann till vad de säger och först och främst menar ju de på att de har fått bra självförtroende efter segern mot Skellefteå och sådär. Visserligen hade de ett par förluster innan det, men det känns som att de försöker ta med sig den segern och det självförtroendet. De pratar mycket om att nyckeln handlar om detaljer, vara noggranna i detaljer och i spelet och också fokusera på defensiven. De är väldigt, väldigt mycket inne på det och att vara 100% förberedda. Här har vi honom. Greg, what's your thoughts about tonight's game? No, I think the team's really positive. We've had a pretty good record against these guys, especially at home. So, yeah, we're ready to play. It's a positive, fun atmosphere in the locker room, which is the best part of the year. So it's fun. It's fun. It's your first time to play the SHL. What do you say? Playoffs. Playoffs, exactly. Yeah. What's your expectations? I just expect the fans to be exciting tonight and electric environment, and I expect to be intense and a lot of hitting, a lot of battling, and every play means a lot at this point of the year. So I expect the best, and I expect our team to show up and be the better team. And you got the opportunity to play at home, maybe 2 games. How important is that? That's huge because I think we feed off the 1-4-3, and we use that energy and we use it to forecheck and hit and score goals. So any chance to play at home is a better chance playing it away. And what can we expect from you tonight on the ice? Like always, smiling, working hard, and playing with 2 good players and just try to score some points and just create energy for my teammates and just work hard. That's it. Thank you, good luck. Thank you. Ja, det var Greg Squires. Han pratar om att vi kan förvänta oss att han kommer le på isen. Jag hade ju förväntat mig att man känner sig lite pressad som spelare i ett läge när man går in och ska spela slutspel. Det är bäst av 3, det är inte ens bäst av 7 som det är senare i matchserierna. Men de verkar tvärcoola. Ja, men det båda är jättegott. Och som man pratar om den här stämningen som vi har i arenan. Jag tror att det betyder extremt mycket. Att vi vet att vi spelar ruskigt bra inför hemmafansen. Och att de är taggade på att spela. Inte att de känner den här pressen. Utan mer att de ska gå ut och... Det här är ju bästa på hela året. Och det
Jag tror att det kan bli en riktigt kul kväll. Ja, absolut. Med de orden så tackar vi för oss härifrån Bern Arena. Det har precis varit matchvärmning. Alla är med, alla är redo. Och Greg och Kalle, de har sagt sitt. Det är bra stämning och de är taggade. Nu kör vi. Nu kör vi.